Okej, då ska vi se. Då ska jag visa hur man sätter ihop den här musikvideon. Eller åtminstone hur ni ska göra för att komma igång. Men innan vi gör det så ska jag bara visa vad ni ska göra ifall ni tankar ner detta från driven. Och det ser ut så här. Ni får allting i massa olika mappar. Det enklaste är helt enkelt bara att göra en ny mapp här ute. Döpa den till någonting, jag döper den till David. För att jag har redan en som heter musikvideo här, annars hade jag döpt den till det. Sen går jag in i varje mapp här, markera allting och dra ut den. Till den mappen där jag vill att det ska vara i. Och så går jag ut och så gör jag så på samtliga mappar. I de här kan det ligga dubbletter. Så ibland kan det komma upp att det frågar, vill du, den här filen finns redan, vill du ersätta den eller ska vi hoppa över? Ta och hoppa över då. Jag förstår inte riktigt varför driven gör så här ibland när man tankar ner från den. Men det är som det är. Det är bara att göra så som jag sa. Okej, in i Premiere. Och det är ju CS6 här va? New project. Bros. Här då vad ni vill lägga ert material. Musikvideo har ju en mapp på skrivbordet som heter, så jag väljer den mappen. Här på name stöper jag också musikvideo, så jag vet vad det är för något jag håller på med. Så, OK. Här är då, ska ni ju välja inställningarna på sequensen, eller timelinen som jag också brukar säga. Men i Premiere heter det sequence. Och det är ju den här där ni klipper ihop hela filmen så att säga. Nu har jag förberett allt filmat material. Från början så var det filmat i flera olika format och inställningar och så vidare och FPS. Och jag har konverterat allt det filmade materialet så ni kommer ha samma inställningar och filformat på samtliga klipp. Det är för att underlätta i redigeringen. Och det innebär att ni kan ställa in sequensen efter det formaten jag konverterat till. Och det är det som vi brukar köra. 1080-25. Och det ligger under Digital SLR 1080p, DSLR 1080p-25. Det är den som jag har visat tidigare. Vi döper sequensen musik, video till exempel. OK. Och då är vi inne i Premiere. Först vi behöver göra är att importera vårt material. Och då letar ni upp där ni har sparat ner alla videofilerna. Jag har ju sparat det på skrivbordet. Jag gjorde en mapp som heter musikvideo. Där sparar jag allt material som möter det projektet. Även Premiere-projektet som ni ser här. Och här ligger allt det jag ska importera. Så jag kan bara ta och markera alla dem. Hade detta legat i en mapp separat för sig så hade jag bara kunnat ta import folder. När jag hade tryckt på mappen så att säga. Men nu ligger det så här så då får jag ta och öppna. Okej. Nu har jag anpassat min skrivbordsyta lite grann här. Jag ska återställa den så vi ser hur det ser ut från början. Reset current workspace. Så ja, så brukar det se ut. Nu har vi då allt vårt importerade material här i sidan. Jag kan gå upp här uppe på den här listan där det står massa olika info. Här ser jag att den har missat där. Intressant. Skitsamma. Vi hoppar. Vi behöver inte bry oss om det. Jag drar ut den. Så kan jag se alla ändelserna på filerna. Nu ser jag de som står MP4 här nästan på allihopa. Det är videofiler. Och den som är MP3 det är ljudfil. Som jag klickar på den här då så får jag upp basisten till exempel. Och där får jag bara upp ljudet. Och det låter så här. Ja, det är metal. Sen så tar jag och drar ut den här ljudfilen till min timeline eller sequence. Som ni ser så blir den grön.
Och det är för att det är bara en ljudfil. Då markeras den som grön. Den hör alltså inte till någon video eller så, utan den är separat bara ljud. Och den hamnar här nere för att det är bara ljud här nere på den här sidan. Ni ser så audio 1, audio 2, audio 3. Och här uppe står det video 1, video 2, video 3. Så här kommer videon. Nu då ska jag synka alla de här videofilerna mot det här ljudet. Och när jag säger alla så är det egentligen en modifikation. För att vad ni får göra är att det finns ju vissa av de här som det är flera tagningar av. Och andra som kanske har lite varianter på sig. Till exempel den här violinen vet jag ju. Kör en bild så. Och en bild bara på hennes fiol. Där kan ni välja ifall ni vill experimentera med att variera de här vinklarna. Eller så kör ni bara att ni tar ett klipp för varje person helt enkelt. David har ju också tre stycken olika här. Och det är för att han är fåfängd. Så har ni lite att välja på. Som sagt, välj en den ni tycker är bäst. Okej, men jag kommer börja med basisten. För jag tycker det är enklast att börja med den, tror jag. Jag tar henne och så drar jag ut henne här. Och nu ser ni att det blir två stycken sådana här raddor. Det är ju för att översta är videon och det undre är ljudet. Och jag vill ju inte att ljudet ska läggas på det här ljudet som jag egentligen ska ha kvar. Det här själva musiken, den riktiga musiken. Så därför drar jag upp den lite grann så att det separerar. Och lägger sig på spåret under där audio 2. Att ljudet från videon lägger sig på den. Och sen släpper jag. Sen kan jag justera det klippet och dra ner den närmare ifall jag vill. Så. Nu behöver jag komma lite närmare här på ljuddelen för att se hur jag egentligen ska göra. Och det är precis i början här vid som jag ska synka. Låten börjar med en gång. I princip. Och direkt rakt på. Så jag vet att jag ska ju vara ända borta i början här med mitt videoklipp. Drar jag här nere i kanterna på den här lilla markören här när man flyttar fram och tillbaka så zoomar jag in. När jag zoomat in en bit så kan jag förstora upp de här ljudspåren genom att trycka på den här lilla trekanten här vid. Då kommer det ut som man ser de här ljudvågorna. Kan jag göra det på båda två så. Och jag kan även ta och dra ut dem här ännu mer då. Så jag kan förstora dem så jag ser ännu tydligare. Och det är ganska viktigt för att man ska kunna synka ihop det. Och nu så blir det lite trångt här tycker jag. Då kan jag faktiskt ta och ställa mig emellan här vid. Ni ser det kommer upp en liten markör som kommer upp när jag står precis emellan här. Och så drar jag upp den. Så kommer de här rutorna förminskas. Och det här så här kan jag göra på alla så fönster. Att jag kan dra ihop dem och förminska dem hur jag vill beroende på hur jag vill arbeta. Och nu har jag inte något större behov egentligen att se så mycket på de här rutorna utan jag behöver vara här och jobba. Så då kan jag dra ihop det ännu mer. Och sen drar jag ut den. Ljudspåret som hör till videofilen. Det ser jag för att det är den blå. Den är markerad som blå. Då hör den till videofilen. Och den gröna är ju ljudet. Så drar jag, eller musiken rättare sagt. Den riktiga musiken. Så drar jag ut den ännu mer. Och nu gäller det då att få ihop de här. Jag får kolla lite på var musiken egentligen börjar på själva videofilen. Och det kan jag göra genom att jag mutar ljudet, det vill säga stänger av ljudet på musiken här vid. Trycker på den så får jag väcka högtalaren. Så har jag bara ljudet från videon. Det börjar här borta, ser jag. Hör jag att det går igång där. Då kan jag ta detta ljudet och så flyttar jag det hit. Och nu kanske vi zoomar in ännu mer för att verkligen komma nära. Jag drar upp ljudet ännu mer så att jag zoomar in ordentligt. Är man riktigt nära. Jag sätter på ljudet på ljudfilen. Ska vi se om det går. Jag kan dra ut den här lite grann. Så kollar vi.
stänga av ljudet. Eller jag kan låta ljudet faktiskt vara på den, så kan vi höra ifall det blir lite, ifall det inte synkar riktigt. Ni ser här vad jag gjorde. Jag sänkte ljudet på musiken genom att trycka på det här strecket här vid och hålla inne och dra. När det är helt i mitten så står det på 0 decibel. Det betyder att det är oförändrat. Du har varken höjt eller sänkt det. Men om du tar och drar i den, drar ner den eller drar upp den, så kan du höja eller sänka volymen på det ljudspåret där. Och nu gjorde jag så medan jag lyssnade, så ställer vi den på, jag ställer den på nollan här. Medan jag lyssnade så drog jag ner den ljudet lite grann för att bara se ifall det lät som att synka det, och det gjorde det ju. Vi ser. Inte 100%, men vi kanske kommer undan med det. Det kan vara en sån sak som man kanske får, som man kan få justera sen när man har synkat med flera. Okej, nu har vi ju ändå gjort den här hyfsat bra. Vi går in och tittar, vi går tillbaka lite till bara för att kanske få den här ännu tajtare. Flytta den en aning. Inte 100%, men jag tror att det duger. Det är inte säkert man upptäcker det. I och med att vi inte kommer använda det ljudet ändå. Utan bara använda videon. Okej, detta är liksom basic. Nu har vi gjort första. Nästa då. Kan jag ta trummorna? Jag väljer att göra den ordningen. Ni får göra vilken ordning ni vill. Underifrån här. Där har vi trummor, ja. Och försöker få den samma här. Vi kan rent av dra ihop de här lite grann ifall vi tycker det är lättare. Få en enklare arbetsyta just i det här skeendet. Dra upp den lite och så kan vi plocka ner. Basen behöver vi faktiskt inte ha upp just nu. Och jag klickar i den här lilla hänglåset. Det vill jag inte ha, utan jag tog väck den igen. Men jag klickade igen själva basljudet här vid. För det behöver jag inte ha nu. Jag kan också trycka på och ta väck det ljudet från basljudet. Muta den, alltså ta bort ljudet från basklippet. Menar jag inte basljudet, eller det är basljudet med. Men ljudet som hör ihop med hon som spelar bas. För det ljudet ska jag inte använda sen. Jag ska bara använda ljudet som hör till själva inspelningen. Nu då, trummorna. Ska vi se. Nu börjar jag faktiskt med att ta bort detta ljudet också. Så jag bara har ljudet från trummorna. Så jag vet lite grann var vi är någonstans. Ja, den börjar verkligen direkt på där. Får jag ta och skicka upp den ungefär där jag vet att jag har mitt ljudspår. Sen så öppnar jag upp ljudet för trummorna. Och jag zoomar in. Jag kan dra in den här ännu mer. Så drar jag ut här vid.
Så jag ser ännu tydligare var ljudvågorna börjar och slutar. Jag vill ha se ännu mer. Jag ser förstora upp. Och jag drar upp där med. Och sen drar vi ut. Okej, okay. Och nu vill jag ju inte flytta på det här ljudspåret. För det har jag ju synkat med basen. Så det här låter jag bli nu. Nu rör jag inte detta ljudet mer. Utan det får stanna det där. Och sen så justerar jag alla de andra ljuden mot den istället. Nu ska vi se. Där. Här ställer jag markören där så vet jag ungefär var det börjar. Jag ser ju att det börjar här vid. Zooma in ännu mer. Har jag maxat? Nu har jag verkligen maxat zoomen. Och då ser jag ju att jag behöver flytta den en aning. Backa lite. Upp för mycket. Ja, det är max där. Precis. Tajtare blir det inte. Vi kollar. Du spelar ju bara ljudet från klippet. Så att nu ser det synkat ut eftersom det är ljudet från själva inspelningen här. Men om jag sätter på detta ljudet då. Stämma. Sen så nu då stänger jag av ljudet på den trummorna med, för jag behöver ju inte det. Så ljudet avstängt på trummorna och på basen. Och jag stänger igen den med, för den behöver jag inte heller ha nu öppen. Nu gör ni exakt samma sak. Ni bara staplar de här klippen på varandra. Så här. Precis. Nu är det ju trummorna som bara syns. Nu syns ju inte hon basen, för jag har ju staplat trumklippet på basen. Så det ligger alltså för här. Och vad ni ska göra nu då när ni har synkat upp allting mot varandra så här, det är att ni ska klippa ut i de här klippen där ni vill att de olika personerna ska komma fram. Och det är ju helt upp till er var ni vill börja. Ni kanske vill börja hela stycket med att ni har med alla direkt i början. Då kan ni göra det. Alltså det vill säga ni kan göra massa små rutor härvid och ha alla i varsin ruta. Eller så bara klipper ni mellan dem. Som till exempel, bara genom att så här, visa ett litet klipp. Här tar jag bara på måfå helt utan att liksom fundera över vad jag gör. Så klipper jag väck trummorna här så vet, kommer ju basen komma in däremellan då. Och jag hade ju haft fler klipp här som ni ska ha staplat flera stycken här på varandra. Då kan jag ju klippa emellan här vid och släppa fram på olika där jag vill att ska komma fram liksom. Då öppnar jag ju bara upp för det klippet jag vill ska synas. För att skära emellan de här använder jag den här Razor Tool, rakbladet, och så trycker jag så här emellan, precis som det har ni ju gjort i Shrek trailern med. Svårare än så är det egentligen inte. Sen kan man utveckla, man kan göra hur mycket som helst, som sagt, man kan ha alla i flera rutor samtidigt här vid en trummor där, en gitarr där, en bas där, en sång där, det kan man göra. Det är helt upp till er hur mycket ni vill experimentera. Men det här är the basic. Så att säga. The basics.